jag. Ja. Nej, det här är ju inte patchwork egentligen. Den är ganska komplex, Python. Ja, det var den. Jag kör den på normal och en i taktikna. Fan, vad mycket det var. Fan, man flög runt och man blir slowad och man blir fan. Fan ska man med taktiket till när man bara kan loopa. Spåna alltid addet där borta till höger förresten. Nej, kan du spåna fönsterna så skulle jag säga. Ja, det är fan random spawn på den jäveln. Det är jävligt otur att den spånar fett långt borta. Ja, men det gör den. Nej, men den brukar spåna så långt borta ungefär. Four, jag tror det är två set spawn locations. Ja, spånar där borta igen så. Och som sagt, jag tar den här casten och jag tar den sent på casten. Ja, jag tar nästa. Och den nästa går nog inte ens. Jo, den går inte ens. Men det är nästa cast igen som går. Beware. Kan ta den. Vad någon gör så spelar det egentligen ingen roll. Jag tog den där. De kör ingen om vi kan. Jag kommer shockwave adsen. 3, 2, 1. Kliva adsen bara och nuka bossen. Det är bossen som är prio. Jag har denna med torrent. Backa upp nu då. Backa under bossen. Det ser inte ut som Orben gör någonting. Vänta med B längre då. Är det någon som har någon sån här estimated time to kill addon grej? Vill du få en här också? Det är det känns inte som att den går ner. Den går inte ner 1% i sekunden. Då tar det ju minst 50 sekunder. Så folk kommer efter tillbaka och ser det på grejer sen. Ja, ska vi ta den här då? Kör efter nästa smäll. Efter nästa smäll. Nu kan vi köra. Däcken på också. Som sagt, bara tjejna era defenser som ni ändå har. Liksom. Allt får hjälpa till. Jag är beredd på att ta upp Orban sen, by the way, om jag säger att det shit hits the fan, liksom. Tänk på att vi har spelklinik med. Ja, vänta med den, vänta med den. Lägg den nu. Använd HP-stenar. Elfstones här om vi har. Bra jobbat. Soul fight. EGVP. Target is hard. Vad fan alltså, är det jävla Lizard just got wrecked alltså. Riktig jävla kickstopper. LOL Erik, vad fan hände där med din DPS?